Bilen och grabbarna är ju beroende av ganska mycket ström. Går strömmen så ropar någon förmodligen på radion och då är det bråttom tillbaka. Tjena, jag heter Jakob Biljegård. Jag är 24 år gammal. Jobbar här som chaufför på Svenska skidlandslagets Valla Trailer. Jag tror att jag är den yngsta anställde i förbundet. Har kanske den största äran att få köra den här dyrbara farkosten. Nu ska vi plocka fram lite reservstavar inför dagens tävlingar. Vi brukar ha upp till 6 stycken stavposter efter spåret. Då har jag alla reservstavar i olika längder som vi sätter upp eller hänger upp här i ordning. Ja, här har vi våran otroligt omtyckta grill. Uppskattas enormt, framförallt av vallarna. Jag fick det här jobbet av en ren slump egentligen från början. Jag träffade på rätt folk på rätt plats vid rätt tillfälle. Det var Urban Nilsson, vallachefen, och jag som kom i kontakt i Sälen. Så Urban ringde den där söndagen. Det var väl ungefär som att kungen ringde. Jag fick hjälpa skidlandslaget och förflytta den här trailen vid ett par tillfällen, kortare sträckor. Nu står jag här med min 6 månaders anställning. Det är mitt uppe i Tour de Ski. Förutom att köra lastbil sköter jag reservstavar under tävling. Lite coaching efter spåret. Längre distanser langar vi dryck till de aktiva. Det är en timme till start. Yes. Härlig start. Har vi förberett lite stavar. Allt är kontroll. Yes, allt är kontroll. Skulle strömmen gå av någon anledning så har vi här ett inbyggt elverk i bilen. Det är min uppgift att starta. Vi får igång grejerna igen. Så vallajärnen inte kallnar. Det är en fin bil, en Euro 6a. Miljövänlig sådan. Det bästa med att köra skidlandslagets Valla Trailer är att man får följa med på ett helt fantastiskt äventyr runt hela Europa. Det är det absolut bästa jobbet man kan ha.